Bah! Det var alldeles för länge sedan sist, men nu är det dags, mina vänner, för ett Pokémon Go Halloween-event. Välkommen! Mm. Vad kan vi då förvänta oss av Halloween-eventet 2019? Halloween-eventet ligger oss gamla spelare varmt om hjärtat, då Halloween-event var det absolut första eventet som dök upp i Pokémon Go. Om vi tittar bak till 2016, när spelet släpptes. Då fanns det mycket Gasly, Huntry och gängar ute i det vilda. Nu kommer det finnas mycket mer än så. Vi kan inleda med att eventet varar från och med den 17 oktober 22.00 till och med den 1 november 22.00. Så vi har 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. 16. Lite mer än två veckor på oss att göra massa halloween grejer tillsammans. Vi kommer få mycket godis från Auntie. Vi kommer få 2 gånger catch candy. Vi kommer få två gånger hatch candy det vill säga när man kläcker pokémon och vi kommer även få två gånger transfer candy när vi skickar pokémon till professorn så att han kan göra oss godis av en pokémon Darkai kommer även att beträda raid-scenen och finnas i Legendary raids Darkai är en mörkertyp och är även känd som den mörkaste av de mörka mörkertyperna Jag kommer att släppa en separat raid och catch guide i en annan video så fort Dark Eye blir tillgänglig och har fått möjligheten att möta den. Så den kan vi vänta med till sen. Vidare så kommer även Yamask att börja spana en ny gen 5 pokémon ute i det vilda och denna kommer att kunna finnas som shiny om man har turen på sin sida. Yamask utvecklas till Kofagrios så vi behöver oss i alla fall två Shiny mask för att kunna fylla en shiny living dex om vi är på jakt efter det. Spooky message kommer även det tillbaks. Det är en special field research och från det här så kommer man kunna möta spiritomb spiritomb gjorde debut förra året under halloween och vi får tillbaks den till i Så fort jag vet vad det här special research handlar om så kommer jag att göra en video om det också. Men nu vet ni i alla fall att vi kommer få jaga oss till en till spirit tube. Det är Pokémon som att joina Team Go Rocket under det här halloween-eventet är då Weedle, Kakuna, Beedrill, Electra, Magmar, Lapras, Mareep, Bulbasaur, Bull, Sableye, Nuzzliff, Sabelitra, Pinch, Kacnia, och Duscle på sig i Huh. Ja, de kommer att joina Team Go Rocket. Gud vad det var jobbigt att säga. När jag ändå höll på att säga Bulbazaar, så Bullbasar, Charmander och Squirtle kommer att finnas exklusivt i Raids och kommer att ha på sig en unik halloween-kostym. Bullbasar kommer att bära en Shedinja-kostym, Squirtle kommer att bära en yamask kostym och Charmander kommer att bära en cubone kostym Dessa Pokémon kommer att finnas som shiny, om ni har tyran på er sida. Men det kommer inte att kunna gå att utveckla dem till... Man kommer inte kunna utveckla dem vidare, helt enkelt. De är bara sin basform. Även Pikachu kommer att ha på sig en kostym, och det är en mimikyu kostym Men han kommer att kunna gå att finna vild, och inte Raid. Även denna shiny. Och även denna kommer inte gå att utveckla. Nya äventyr, Nya äventyr. Av Äventar? Även nya avatar items kommer att finnas att köpa i shoppen. Vi kommer att få oss en Pikachu One Piece typ. Eh, en mimikyu bag, en Zubat bag och sen så en Cubone och Litwick cap. Även nya Field Research kommer att göra debut den 17 oktober. Så fort jag vet vad det är för någonting så kommer jag att kunna göra en video av det. Just nu vet jag ingenting. Och sist men inte minst så kommer det finnas ökade spans ute i det vilda. Pokémon Go och Nantik nämner att Rage, att Murkrow och Gasly kommer kunna gå att finna ute i det vilda i Raids och kläckas med i ägg, men även Drifloon, Yamask, Houndoom, Hunter, Litwick och Gollett. Jag tror det var en snabb liten sumup på Halloween-eventet 2019. Lycka till där ute och må shiny-lyckan vara med er Ät inte för mycket godis